Figueroa skickar in Hanan och då kommer 1-0 för AFC. Och målet kommer redan i den tredje matchminuten. Och här hängde Halmstad-spelarna inte riktigt med. Härlig frispark ifrån Figueroa. Och det är en distinkt nick förbi en chanslös Stojan Lukic. Jubel för hemmalaget. 1-0. Daniel Jarl. Och Figueroas hörna igen. Det är ju alldeles utmärkt för Jarl. Som sticker fram skallen och trycker in den bollen med kraft. Här är Rogic mot Buya Turay som snavar till, men han får in den bollen och det är 2-0 AFC. Och Otman El Kabir dubblar hemmalagets ledning. Och vad är det som händer med Halmstads försvarsspel? Det här ser alldeles för passivt ut. Buya Turay snavar ju till och ser ut att missa läget här. Men Halmstad försvaret blir väldigt passivt. Målvakten Lukic inte riktigt på tårna han heller. Och det här ser ju inte ut som ett försvarsarbete. Värdigt serieledarna. Antingen som går ut mot El Kabir. El Kabir med inlägg och där fanns Buya Turay. Och Buya Turay får den här chansen och prickar stolpen, men 3-0 kommer ändå. Och bollarna bara rasslar in bakom Stojan Lukic. Det är 3-0 AFC. Och frågan är vem som var sist på den här. Är det ett närskott? Ifrån Matic möjligtvis. Jag ser bollen landar hos Buya Turay. Och så går den utanför bild och visst är det Sasa Matic som är sist på den. El Kabir har ont här ute. Faktiskt så att Henningsson får springa runt honom, men spelet fortsätter. Halmstad med inlägg och då kommer ett reduceringsmål. Halmstad gör 3-1. Och det är klart att en och annan hemmaspelare tycker ju att Halmstad borde ha spelat upp bollen i tidigare läge. Men det gjorde man inte och Marcus Johansson reducerar för gästerna. Och det är fortsatt målglatt. I den här matchen, nu har också Halmstad hittat rätt. Och Alexander Henningsson som är förarbete, han springer runt en skadad El Kabir och hittar sen in till Marcus Johansson. Som från nära håll gör 3-1 för gästerna. Otman El Kabir från straffpunkten för AFC United. Har Halmstad-målvakten Stojan Lukic emot sig här. Här kommer El Kabir. Och här kommer 4-1 i matchen. El Kabirs tredje poäng. Två mål och en assist redan i det här mötet för Otman El Kabir. Och återigen är det 3 mål som skiljer mellan de här två topplagen. Och AFC i detta nu i topp utav Superettan alltså. Egenskap av 3 poäng här idag hemma på Skytteholm. Och straffen, ja, det var ju odiskutabel eftersom Lukic gick åt fel håll.